var riktigt glad. Jag sa såhär, man inte är glad. Men det kom in såhär, ja, jag var för mig. Hej Gara, hur går det fast det i köket? Ja, hela dagen har jag gått ut på pastej och packning, ja. Ja, vad fränt väder vi har, eller hur? Ja, det är sol och det är bättre än månen. För helvete stan, vem är det där? Det luktar konstigt här. Han ser ut som du! Jag får tappa tuggans bära. Från det jag faktiskt inte kunde göra. Järnspika, det är du! Min onda tvilling! Just det, Staffan! Din lilla tönt! Din lilla... Kanon! Ja, han både använder fula ord och spottar. Ja, han är nog en riktig usling. Ja, en usling! Usling! Ja, jag förstår att han är liksom lite ganska artistad, den här vännen. Nu ska vi inte få se på fasingen, lilla tönt. Oj, nej, kär honom, vi gata Petter, oj. Usling! Gustav, ska du hjälpa mig? Nej! Jag vill hjälpa en tönt! Jag vill! Fem är du! Jag är Erik! Jag säger att du är tönt! Usling! Staffan, han är en usling! Du och jag i ordbattel! Utmaningen är tagen, tönt! Okej! Leve pastej. MTL 512 69. Hadoken! 2 bävrar, 8 bävrar, 9 bävrar, 10 bävrar. Oj, det är askbruna här! Ja, det är... Han! Oj, det är gillen bruna här! Den andra! Lekstugel, kort, mordor, nappra! Nangialas, gul! Stor flamingo, hus! Och liten potatis, himmel! Aktiv syrenträd, hav! Stor cikada, fisk, skalbagge, blåval, mamma, gurka, liten gran, tjur, stort löv, karanka, mysig hemmakudde, pianofiol, pianokille och en struts! Djur, jag är osårbar! Nej. Blås ett sån hatt, siden kravatt och blanka skor och gabardinkostym. Sen är man klar för diskotek. Man då
doftar kar av akvavera herrparfym.